Tre-Fewton, derivatan till funktionen y är lika med f av x, skrivs ibland y prim. Bestäm y prim om. Ska vi titta på a. Y prim är lika med. Nej, y bara först. Är lika med. X upphöjt till 2 dividerar med 4. Så y prim är lika med. Jag skulle skriva den här som en fjärdedel x upphöjt till 2, så ni blir inte förvirrad. Så k är min konstant, en fjärdedel, multiplicera med 2, multiplicera med x upphöjt till 2, så tar jag med 1. Så har jag 2 fjärdedelar, en halv, så har jag ska x dividera med 2. Vill ni skriva på annat sätt så blir en halv x, det är också okej att skriva. Okej, b. Så gör b nu då. I är lika med 3x upphöjt till 2, dividera med 4, addera med x genom 3. Kanske det är bättre att jag säger så. Det vill säga i är lika med 3 fjärdedelar x upphöjt till 2, addera med en tredjedel x. Så kanske det är lättare att ta i prim på den. Så har vi 3 fjärdedelar, och det plusar med 2x, addera med en tredjedel, och det plusar med 1 egentligen. Så har vi, den här blir 2, så har vi 1, så har vi i prim på den nu, är 3,5 eller 1,5 om ni vill, x, addera med en tredjedel. C. I är lika med 0,5 x upphöjt till 4 addera med x upphöjt till 3 dividera med 3 addera med 2 femtedelar. Skulle skriva på det här sättet. I är lika med 0,5 x upphöjt till 4 addera med en tredjedel x upphöjt till 3 addera med 2 femtedelar. Så att i prim blir 0,5 multiplicerar med 4, x upphöjt till 3, därför 4 minus 1 är 3, enligt lagen där, som ni har sett här, här är lagen. Addera med en tredjedel, x upphöjt till 2, nej, nu har jag fel. En tredjedel multiplicerar med 3 x upphöjt till 2. Och den här blir 0. Den sista blir 0. Jag vill inte skriva det. Så halva på 4 är 2. X upphöjt till 3. En tredjedel på 3 är 1. Och därmed x upphöjt till 2. Så vi tittar på d. Har vi d där också? Ja. Så har vi i. Är lika med x upphöjt till 2, addera med 2x genom 2. Hela den där. Jag skulle separera det. Om det jag är er, så jag skulle göra så här. En halv x upphöjt till 2, addera med 2x. Dividera med 2 blir det 1 då. Så blir det lättare. Så har jag en halv, multiplicera med 2, x upphöjt till 1 blir det. Addera med, det är bara x, så det blir 1 där. Så har jag x, addera med 1. Därför det här blir 1.